unfortunately two things for the Linda Hallow Silver Och det är det första loppet och det är det första ekipaget som får vara helt felfritt. Nu börjar den verkligen dra ihop sig. Deras tid från första loppet ska vara specifikt en vägran. Och nu blir det fem fel för Linda Kopp. Elitra en viss till och med. Mm.